Åh, underbara Josko-gram från Friuli. Hade en till flaska här från förra inspelningen. Helt underbart, Ribolla Gialla i Amphora, skalmasserad 2006. Fortfarande så himla fräsch, välbalanserad, elegant. Här är några andra trevliga här, ja, lite Loreiro från Afros till exempel. Här är Doré på Leblanc. Ja, härligt. Nu ska jag faktiskt prata om webbsläppet 28 januari. Och då, framför allt, så har jag här den fantastiska, passionerade vinodlaren och vinmakaren Alberto Orte på Bodegas Poniente i Jerez-området. Och här släpps det 12 flaskor av varje. Det är väldigt lite, men hans sacka, hans buteljering av dessa varje år, det är inte mycket. Därav de få flaskorna som släpps. Och jag börjar med en Oloroso. Och det är sacka 130 liter bara per år. Och vi får 12 flaskor av dessa, så det är väl helt underbart. Jag provade de här vinerna med, dels har jag provat dem med honom på plats för de fat, men jag har också provat nu i november via, såklart som är så vanligt nu, via Zoom, så har vi provat de här några stycken med Alberto Orte själv. Och Oloroso, den är ungefär 30 år gammal. Och så elegant och fruktig, inte så där robust som de flesta Oloroso-vinerna brukar vara. Den här är väldigt elegant, fruktig, med ett härligt mineralbett och sälta. Det är torrt och det är så komplext. Mycket nötskinn i den långa, långa eftersmaken. Otroligt elegant och balanserat vin. Så släpps också Palo Cortado och den är ungefär 35 år. Och den här är också superkomplex, den är mjuk, vegetal, skogiga toner, skogsmark, mandelskal, körsbär, blommighet. Otrolig komplexitet, harmoni, balans och lång eftersmak med ett fint, eteriskt avslut. Helt fantastiskt. Ja, och så har vi då en Amontillado som är helt fantastisk. Helt olik andra Amontillados, måste jag ju säga. Han släpper, eller tar av sin buteljeringssacka 200 liter bara av detta vin per år. Och ungefär 40 år, minst 40 år gammalt. Och det är mycket nötskal. Dock är den väldigt frisk och fräsch. Samtidigt väldigt elegant, mjuk textur, mineralbett och kraft, mycket fat såklart. Och mycket sälta i eftersmaken. Och det här är verkligen, alla de här vinerna, alla hans fantastiska sherryviner är mycket komplexa. Det är topp, topp kvalitet och elegans. Trots, eller inte trots, ja, mycket koncentration och kraft, men ändå den här fina elegansen. Helt fantastiska viner. 12 av vardera, så skynda på, var beredda när de släpps. Jag också ska rekommendera 3 viner till detta webbsläpp. Och det är från Ribeira Sacra, Castro Candás, Abocado Demo. Och det är framförallt Mencia, det är en field blend, men framförallt Mencia och sen en del andra lokala druvor. Det här är svalfruktigt, mörka bär, söt kryddighet bakom, jättefin balans, hög syra, medeltannin som strukturerar upp helheten, mineraligt och urtigt. Det här går mycket väl att lagra om man vill det för större utveckling, men jag tycker det är helt underbart att dricka redan nu. Från Spanien igen då, ja förlåt, jag glömde säga att Ribeira Sacra ligger ju i Galicien, nordvästra Spanien.
Och därifrån är även nästa vin, men från Bierzo. Och det ligger inte i Galicien, men det ligger i nordvästra Spanien. Och det här är från Raúl Pérez och det är Olterea Valtoye. Likadant här, mest mencia. Och det här är väldigt bärigt, flörtigt, aning sötkryddighet bakom. Faten är väl integrerad, det är en lätthet och elegans och transparent över helheten. Mörka bär, peppar, balans och struktur. Bara att dricka, avnjuta redan nu. Förträffligt. Och förträffligt matvin såklart. Fortfarande i Spanien här och nu är det Rioja och det är väldigt modern, eller ännu mer modern än modern Rioja, vad ska jag säga, nutidens Rioja. El Escolladero Artuque heter firman. Och det här är Tempranillo Graciano. Och det är fruktigt, lite fatigt, flörtigt och sötkryddigt. Mycket fin koncentration, komplexitet, men däremot en elegans över det hela. Det är en bra struktur som ramar in och det här går jättebra att dricka redan nu till mat. Dekantera först och så servera till exempel lammkotletter, mycket mycket gott med Rioja. Och eller lagra, det har verkligen lagringspotential. Det släpps dessutom ett till från samma producent Artuque, La Condenada. Och det här är lite mer struktur, lite mer av det hela. Mer struktur och stramhet i det vinet. Men det här var allt för nu. Jag tycker det är helt underbara webbsläpp. Man får vara med dock. Man får sitta där vid datorn när klockan slår 10 och så får man vara med om man vill få till några flaskor. Okej, jag och min assistent, vi säger tack för denna gången. Skål!